men det är finalen nu. Det är nu det sker. Det känns jättebra. Ja, jag heter Olle. Nu kanske ni undrar hur jag hamnar här. Men det är nog bäst vi tar det från början. Men Olle, hur kom det sig att man skulle bygga en ny bro över älven egentligen? Ja, allting har sin tid och tiderna förändras. Den gamla bron var byggd för en helt annan tid när staden var mycket mindre och behoven var annorlunda. Man la mycket kraft och tid och möda på att försöka underhålla och reparera den gamla bron. Men till slut gick det inte längre utan man insåg att vi måste bygga en ny. Hur lång livslängd brukar man räkna att en bro har? En bro räknar man ungefär att den håller i 100 år. Den gamla bron invigdes ju i november 39. Sen var ju 83 år när den andra tog vid, den nya tog vid. Så att den blev inte riktigt 100. Det är fantastiskt kul att få vara med. Och det är ju en erfarenhet som man bär med sig och någonting man kan visa barnen när man åker över att här var pappa med och byggde. Vykort vet jag inte om det finns i framtiden, men det kommer förmodligen vara på Göteborg som stad, så kommer man säkert se Hisingsbron här som en silhuett. Men Olle, det var inte bara medvind hela tiden. Hur var det med det spanska stålet? Du kanske tänker på tvärbalkarna. Ja, vi hade lite otur i Spanien. När tvärbalkarna var lastade nere på båten så blev det ett jättelågt tryck där nere som gjorde att båten helt enkelt inte kunde köra hit upp. Så vi blev sena. Och det här såg inte bra ut. Just för tillfället nu så är det väldigt trångt. Det är ju 20 cm till godo och båten kör otroligt försiktigt igenom här nu. Det är en milstolpe verkligen det här att vi får upp den här tvärbalken. Så att äntligen så kommer vi igång med det som göteborgarna kommer att se av nya Hisingsbron. The wind is between 12 to 15. Nu när det blåser så mycket så har vi utmaningen med att det är en tung sektion, det är mycket vindfång och den vill man ju inte att den ska hamna i svängning. Ja, de största elementen är drygt 40 meter och väger över 140 ton styck. Då. Så det är rejäla pjäser att hantera. Tjena! Men vad var det svåra med att bygga ett sånt här mastodontprojekt mitt inne i stan? Ja, det var ju inte direkt som att vi var ensamma inne i centrala Göteborg under den här tiden. Vi hade ju flera stora projekt som pågick samtidigt, var alldeles intill oss. Vi hade ju nedsänkningen av 45an, vi hade byggnationen av Platinanhuset och lite senare kom ju även Västlänken in och var alldeles intill oss. Och alla som har jobbat med planering, trafik, logistik, alla de har gjort ett hästjobb. Det har ju varit otroligt komplext att få det här att fungera. Idag så förbereder vi oss för då lyft av den här byxbenet eller tårtbiten som man kallar det. Utmaningen vi har med det här momentet är att det är väldigt trångt och att vi har många andra discipliner här på plats. Och sen har vi då trafiken och vi kommer vara tvungna att lyfta över trafiken, så för en kort sekund så kommer vi behöva stänga av trafiken. I lördags kom alltså skeppet UHF Falcon med brodelar från Sevilla i Spanien till oss i Göteborg. Då. Ja, det här var ju en balansövning att hålla promen tillräckligt stadig samtidigt som vi ställer ner de här tunga byggdelarna. Så jag har gjort det i en förutbestämd sekvens så att vi inte överbelastar promen eller får för mycket slagsida. Tyvärr under dagen idag så har det blåst lite för mycket. Pylonerna har en jättestor area yta som vinden fångar tag i och därför så får det alltså inte blåsa mer än en vanlig bris när vi lyfter dem här.
Så därför så har vi tyvärr fått vänta tills nu ikväll. Och i natt kommer vi att göra de här lyfterna. Ja, det vi gör nu är ju också ytterligare ett sånt här stort delmål i projektet. Och det är också någonting som verkligen göteborgarna kommer att se nu när det här kommer på plats. Det blir skitfräckt. I dag ska vi montera lyftspandet till Hisingsbron. Vi har meget trängt plads, cirka 10 cm på hver side, så det ska gå meget stille och roligt. Och när vi så har fått lyftspandet ned, så ska vi sätta på alla de här guides och styrenheter som säkrar att när lyftspandet i framtiden kör upp och ned, så hamnar det alltid på den riktiga plats. Ja, idag ska vi ge Hisingsbron ett ansiktslyft. Ja, på de här 4 pylonerna som vi har på Hisingsbron så ska vi sätta på då pylontoppen som egentligen fungerar som en motorhuv för att skydda innandömet i pylonerna så inte regn och smuts kommer ner från toppen. Det känns som att pylontopparna var en viktig milstolpe i projektet, eller? Ja, det kan man säga. Det var ju egentligen först när pylontopparna kom upp som man kunde se hela siluetten av den färdiga bron. Och sen så startade ju ett intensivt arbete med att få igång maskineriet och se till så att det fungerade som det ska. Och sen var vi mogna för att ha smyginvigningen med trafik på. Det häftigaste av allt, Kristina, det var väl när de kom med lyftspannet. Ja. En tidig morgon och solen bara flödade och vi stod under bron när klockan var strax efter 8 på morgonen. Det var så häftigt. Och sen titta på alla dessa gubbarna som har jobbat här. Alla möjliga människor med olika kompetenser. Så himla häftigt. Jag tyckte det kan inte vara så märkvärdigt, men jag känner faktiskt historiens vingslag eller vad man ska säga. Helt fantastiskt. Kära göteborgare, jag är glad att få vara med er här idag. Hisingsbrons slutliga invigning. Vi gratulerar och lycka till. Vi har en Hisingsbro! Tjena Olle! Tjena Pio! Ädrar vet du, tjenare! Måste kolla till med ett skötebarn här. Ja shit vad bra det blev. Vilken bro! Ja, herregud. Hisingsbron är tveklöst det mest komplicerade projekt jag varit med om. Det har varit otroligt utmanande och inspirerande att jobba med bygget och alla människor som varit med. Olika utmaningar varje dag. Helt enkelt det roligaste jobbet man kan tänka sig. Och sen så blev det ju så mycket mer än bara en bro.